God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det ett nyår. God morgon, god morgon. Och hej. Nej, men som sagt, idag är det ju nyårsafton. Det är väl för nyårsdagen, det är dagen efter. Och mina planer är totalt inställda. Vi skulle egentligen till kompisgänget åka till Stockholm och gå på en hemmafest och verkligen leva livet. Men alla jävlar har blivit sjuka, så det blev inte riktigt så. Men jag har skaffat nya planer så att jag överlever. Sabrina har hållit en byrå som är ett betalmöte som ska hämtas i 10. Så att, ja men alldeles strax, när som helst, så kan väl människan knacka eller ringa på. Vi märker och ser. Alltså det här med att sälja saker på nätet, det är ju, alltså jag vet inte vad. Alltså grejen är att Sabrina skulle sälja sin säng och allt möjligt. Alltså, hon tog bilder på den och liksom sa hur den var, hur läget och skicket var. De bara, naha, liksom nu, aha, vi trodde att det var Ikeas egna pack, men det står att den är hemma målad. Den är i ganska dåligt skick. Och han bara, nej men jag tog bara för givet att det skulle vara Ikea. Ja, men det kan du ju inte göra. Och sen så är det ett smärre smitt. Alltså den här frisyren jag vaknade upp med, som är detta. Nej, men som sagt så är det smärre flyttkaos just nu, eftersom att det är januari. Och sista januari, eller första februari, ska jag flytta härifrån. Så att min byrå återigen kommit in hit till mitt rum. Men så Brina ska måla några bokhyllor, så vi ska i nya lägenheter. Men jag så Brina flyttar tillsammans och liksom, och julgranen är fortfarande lite fin. Men som sagt, alltså det börjar bli ett kaos och liksom, här är ju hyllan som inte han ville ha. Och jag vet inte varför. Jag bara, min fru kommer duda mig ifall jag tar hem något som inte är Ikea. Man bara, okej, okay, Ikea älskar det deluxe. Så att, Jag hade inte lätt att ha en kåtkass hemma. Ibland så tänker jag, Fredrik, du är ju lite blond och dum i huvudet. För jag bara, jag tror att Michelle kommer nu, för jag såg på snabbskottet. Jag bara, är det här hon? Nej, någon som har hört, så kommer jag på, just det, Fredrik. Om hon ska lämna nycklarna så har hon ju nycklarna. Det är ju bara så där. Så, men då känner jag att då måste vi börja så här, ta ut täcket och allt. Liksom, vi ska ju tvätta, alltså täcket är prio ett, och så hänger lakan och kuddar och allt däremellan. Men man kan ju tvätta lite extra sen. Men som sagt, vi måste ju prioritera någonting, för det här känner jag är viktigast. För att man vill ju ha nice. Oj, det där lät som ett, okej. Jag tror jag måste skaffa ett nytt täcke snart, för det här är jag precis sönder med. Jag har haft det här i några år, så att jag vet inte hur ofta byter ni ut i sin kläder, alltså köper helt nya. Då ska vi hämta tvätt som jag har typ hängt här på torkat, så det hänger lite överallt för det här igen. Så Michelle snodde en bra tvättställning som var ny, men när vi flyttar till lägenheten så kommer vi ha en tvättstuga, så det blir nice. Och så ska vi även passa på att tvätta mina jobbhandskar, för jag tänker så här, alltså det kan vara fruktmögel, det kan vara surmjölk som har spilt, det kan vara snor, det kan vara gegg, det kan vara, you never know vad som kommer på de här handskarna, så att de måste faktiskt tvättas, blir nice. Sen ska vi ta upp kläderna här så att vi kan vika dem. För det kan ju vara ganska nice att faktiskt ha kläder som är vikta och klara och redo. Jag kan inte ligga här i 50 år typ. Som sagt, så nu ska vi bara lägga ner allting i tvättmaskinen. Sätta igång tvätten och se hur mycket extra här som faktiskt får plats. Eller vi kanske får plats med allting. Det lär vi märka se. Jag vet faktiskt inte. Så gud, då är det bara att få upp allting igen. Och det är det som är det svåraste. Liksom korgen är tung, korgen är stor. Men jag tror på mig själv. Det är värsta som nog kan hända med dem. Aj! Det jag skulle fast säga var, det värsta som kan hända, det är att kameran ramlar. Och vad hände? Jo, kameran ramlade. Och gud, alltså jag funderar på mig, för om jag ska köra lite så här nyårs... jag förtjänar faktiskt... Okej, vi måste visst få med oss tvättkorgen också. Okej, kom igen nu Fredan. Kom igen. Det går. Jag funderar dock ifall man ska typ beställa någonting att äta. Utan det är ju fett gott. Jag ska ju ändå sen åka hem till Stephanie. Och där så ska vi laga. Jag vet inte riktigt vad det blir. Vi har minst 2 rätter i alla fall. Vi märker om det blir 3 rätter. Men jo, vi ska beställa pizza. I'm worth it. Gud, jag är inne på online-pizza just nu, eller de har bytt om till Foodora. Och att jag skulle testa någon ny, för liksom, man kan ju alltid testa någon ny. Sitta någon som heter Pizzeria Victoria här. Det står bara 55 minuter leveranstid, så det är inte så farligt. Plus att det är fri leverans, och så bara alla för 94 kronor minimum, det är ingenting. Så gick jag in och de bara erbjuder, och bara, erbjuder, nice. 3 kebab plus bröd plus dricka, 255. Man bara, ja, men jag är inte så hungrig. Eller 3 kebab pizza plus 2 liter dricka. Man bara, nej.
kynnat dem inte. Men jag vill ha kebabpizza plus pommes. Så att, hur hittar man den? Det ska se, mellan pizzor var det inte. Mellan pizza plus. Ja, jag märker väl att se vad jag får för sås. Mellan tar jag över typ en vit sås, typ standard när man beställer pizza. Men vi märker att se för att jag har fuckat upp där och fattar aldrig vad man skulle beställa sås. Alltså jag vet inte riktigt vad som hände precis, men jag väntar. Så vi kontrollerar sen bara, din beställning är nekad, du kommer få båtbetalning. Jag bara, okej, pizzeria Victoria, ni får inte mina pengar, men jag har i alla fall beställt från någon annan restaurang nu, för liksom de flesta är faktiskt stängda. Så man bara, så jag bara, ska jag laga mat? Nej, vi ska fan beställa. Men tänkte väl, den här också nekad, så beställer vi inte mer. Men vi kommer i alla fall få mat nu, så det är nice. Så nu ska vi bara vänta så klockan blir typ 20 över 12. Det gjorde det väl. Eller? Tog jag verkligen bara så liten tid. Nu ska vi se vad jag har. 12.20. Ja, 12.20. Det är nice. I got my pizza. Nu ska vi njuta av pizza innan vi ska vika tvätt. Vi måste gå ut med stupporna för min sopvecka så att det blir gjort. Och sen duscha ut sånt, men liksom det hinner vi med. Jag ska bara hitta en sax så att jag kommer i. Vi kör en pizza för vi har en pizza slicer med. I don't really like it. Så jag kollar på vad som är på Nicky Tutorials. Jag är typ inne på andra videor. Jag har precis sett upp, eller inte det upp helt, utan jag vill lämna typ en tredje spisa kvar för att den torkar upp den. Och liksom, då tänker jag fan mig inte pressa i med det, för då blir man bara fet. Nu skruvar jag på veckan så blir hon är redan vaken, utan hon ringde mig. Jag bara, kan du komma upp med PK? Jag kan inte vakna nu när jag får min PK. Nej, inte jag, men kan vi komma upp med PK? För jag kan lika gärna passa på att borsta händerna och tvätta ansiktet och göra det. Så det är klart och redo. God morgon, snart till pullan. Jag kan inte riktigt bli, oj nu ströp jag nästan mig själv, jag kan inte riktigt bli så att jag började köra på direkten och sånt. Men vi ska göra det nu i alla fall så att vi är här, folk städer för Linne Nia och Kim ska vi ju ha någon, jag vet inte fan, inte vilka som kommer hit. Men de ska ha lite nyårsgratningsgrej här. Fick jag med mig min handduk, nej jag glömde min handduk där nere i alla fall. Vi ska duscha nu, bli ren och fräscha så att vi har det klart gjort i alla fall. Så att för annars kommer vi komma sen och känns stress för det, då vill jag redan ha det gjort nu så här innan. Och vi kan lägga in färgbomb. Ja, vi lägger in färgbomb och hämtar min handduk så vi är redo. Så du är precis, du kör klart och jag känner mig så nice, jag känner mig så redo, jag känner mig så fräsch. Dock så har jag haft min fönster på vädring för att jag kände så här, ja men det luktar bara pizza i mitt rum. Alltså hela mitt rum stank pizza och det är inte det mest nice fräschaste jag vet. Alltså pizza luktar inte vidervärt, men liksom jag vet inte att mitt rum ska lukta pizza. Så att, åh, det, alltså det är inte kallt inne, men det är svalt och luktar rent. Nice. Ja. Nej, nu ska vi ner och hänga upp tvätten och sånt där sånt. Jag känner oss redo för klockan 16 ska vi möta Stefanie vid ICA, tror jag. Det bestämt 16 ifall hon skulle hinna till 16, för hon jobbar ju till 15, men vi lär mig att se vad som händer. Det miljö problemet är att nu har vi bara den här tvättställningen, för det är tvättställningen som vi hade med Michelle när vi gick och såhär flupp, och hade en till flupp till. Men vi har ju två såna här hängkroksord, man vet inte riktigt vad det heter, men två såna här i alla fall, så det blir någonting i alla fall. Och jag vet inte hur mycket tvätt det här är, men jag tänker så länge man prioriterar i alla fall att få upp lakan och sånt. Lakan, tvätt, kuddar och det här stora på den, så kan ju det mesta sen hänga på de där hänggruttiduttarna. Jag vet inte riktigt ens vad det heter, men hänggruttiduttarna är ett fint, fantastiskt ord för dagen. Så, då har vi fått upp allting och mot förmodan så har den här kommit där någon gång. Den här verkar vara mycket sämre kvalitet än den. Vi har fått det här hängt och sen hittade jag den här tröjan som tydligen var min, som var torr och torkad. Och nu ska vi ta på oss någonting lite snabbt så att vi kan slänga soporna, för kusset kanske inte jättekallt, men kallt. Vi kan ju kolla vad klockan är. Nej, jag skojar, vi kan kolla vad temperaturen är. 3 grader sol. Och sol, sen som minus ett. Alltså, inte den här outfiten!
disken måste diskas! Så ska jag bli ett experiment. Alltså min mobil ligger på laddning. Jag ska se ifall hörlurarna faktiskt klarar av att skjuta musik så här långt. Alltså jag känner att det går inte så jättelångt ifrån. Men alltså det känns verkligen som att det är så här. Okej, nu börjar de ge upp. Okej, de har gett upp. Men jag har ju försökt i alla fall. Det känns som att det är så här sist. Alltså antagligen så har ju någon igår haft Sveriges största hej, jag ska tömma mina sopor som jag har gömt i mitt rum. Eller så gjorde den sopveckan sista ett år. Det är en miljard. Jag bara, hur fort kan soporna tömmas? Eller fyllas? Ja, nu ska jag bara vika alla den här tvätten. Alltså det är ju inte så, alltså det beror ju på hur man ser på det. Så här, det är ju olika mycket. Jag tänker, om vi viker tvätten först så är det gjort. För jag tror jag kommer dröja mer tid när jag ska... Det kommer ta mer tid att vika tvätten än vad det kommer ta att bädda sängen. Det här vet jag inte ifall det är vårt tvättmaskins fel eller om det är liksom mina kläder som har luddat av sig. Mina kläder har luddat lite så att vi måste... Gör så här. Jag har hört på de här byxorna, för de här byxorna ska jag ju på mig idag. Så liksom då vill jag ju inte gå ut i allmänheten alldeles för ljud. För som sagt, jag vet inte ifall det är vår tvättmaskin som har på sig ljud. Eller om det är något klädesplagg som har ljudat ifrån sig. Jag vet faktiskt inte. Så då är vi klara och redo bara för att Steffel ska vi klara så. Hon är fortfarande på jobbet. Men det kanske har varit mycket idag. I don't know. Jag vet inte faktiskt inte hur mycket jag brukar vara på en pressbyrå. Och så här på nyårsafton blir det väl. Men this is my outfit i alla fall. Så den här från Boho. Så vet du, Jack and Jones jeans. De här vet inte riktigt vart de är ifrån. Men jag fick dem så brinna i alla fall. Så att det här var jag inte så jag får. Men när vi skulle åka till Stockholm och åka på partyt där. Men som att alla var sjuka så var det inställt. Så att jag tänker kan jag fortfarande använda det. Så typ inte outfiten går till waste i onödan, men nu ska vi bara vänta. Så, men då är vi på väg mot ICA igen, så det är inte så jättelångt ifrån, men alltså från ingenstans. Steffen är bara, jag lämnar mig med, alltså hon ältar, alltså det är hennes hund hos föräldrarna. Och jag bara, men de var ju slarva, vad har du på? Hon bara, ja. Jag bara, men då behöver vi inte ta ICA igen. Vi tänkte, ja men alltså vi kan ju lika gärna ta ICA igen, för det är som att vi vet att det är öppet. Vi ska ju handla mat tillsammans och göra mat, så det kommer bli jättemysigt. Vi är också här YOLO motherfuckers som inte riktigt vet vad vi ska laga än. Så det kommer vi märka sen när vi är där. Vi bara, vi tar det som låter nice när vi är där. Hi mine bitch! Jag bara, hur fan ser hennes bil ut? Jag bara, kommer fan ser bilen ut? Och sen jag bara, jag tror jag ser den är lite långt där borta. Och, ja men då har jag precis varit hemma hos mig. Bara för jag skulle hämta min lilla laddare. Jag kan inte ladda som normalt. Men nu så ska vi till stora ICA. För att ICA i ett visst vägutbud är fruktansvärt dåligt. Sätt på dig bältet för helvete. Jag håller på att sätta på mig bältet. Du kan inte börja åka innan jag får på mig bältet. Jo, det kan jag. Nej, men som sagt, ICA i ett visst utbud är inte lika mycket som stora ICA. Men frågar han inte för han har förtur. Jag får panik på människor. Ja, jo, det är jag vill ta dig i min Volvo 240. Sensuellt. Ja, men då är vi för hemma och Stefanie. Vi är redo för... Åh gud, mina har glidit ner. Och vi har Bella här, så att vi är redo för the party of the party. Ja, jag trodde du pratade om Bella. Jag bara, men ska vi parta? Ja, det ska vi, Bella. Ja, det ska vi. Ja. Och Stefanie ska sminka sig och duscha lite sådär. Först ska hon duscha, sen ska hon sätta på den och sminka sig. Så får jag stora huvud där och ner efter rätten. Jag vill ha på nakotta, men sen hittar vi någon sån här simpel, sån här färdig grej som är lätt att göra. Och vill man hellre göra något så här, så någon brulépudding, 4 portioner med karamellsås. Men vi är feta människor så att vi ska ha 2 portioner vardera. Så att ja, det är bara att vi let's go och se hur vi kör. Hur fan får man igång en sån här rum? Det är ju frågan. Jag har ingen aning.
Ja, som du så kunde Michelle hjälpa oss hur man skulle få igång den. Så nu är den igång. Man skulle trycka på den här knappen så tryckte vi på gången, men man skulle tydligen hålla in den. Och det hade jag också gjort, så antagligen höll jag in den för lite. Men nu ska vi bara vänta på att det här börjar koka. Sen, ja, är det dags för pudding. Steg 2. Jag glömde tydligen att filma när jag grann ner den här med process för att se ut. Och sen så ska vi ha, spara vi lite för att kunna ha sen på toppen. För att kunna garnera lite ändå till, för det blir nog jättelätt snyggt. Men som sagt, jag glömde tydligen att filma. Jag stod här, ställt in kameran jättesnyggt och jättevackert och fint. Och sen bara, bam, insåg jag att nej, det var inte filmat. Men shit happens. Ge mig friten! Oj, det är jävla vacken grön. Nu var det bra. Ja, nu har vi fan gjort en liten päron drink här. Och pigelin. Mm. Mm, smarrett. Nej. Hon kommer däcka, hon har inte ätit någonting idag. Och hon sitter redan och dricker och sitter ner. Hon kommer däcka snart. Jag kommer däcka snart. Bara så att ni vet. Jag kommer däcka om 2 timmar. Sätter vi timer. Timer. Nu. So, då är det food ready. We're gonna pop some skumpa. And we have some potatisgratin. Vi har vegetarisk snitzel. Vi har, jag vet inte vad, mozzarella, tomat. Och vi har jättefin vitlöksbröd. Vi har jättefin flicka med skumpa. Vänta fönstret. Se, jag kan. Fågel skiter i hår. Kom igen, fåga. Skita på våra efterrätter. Men tänka mig gärna! Vi skydde efterrätterna då! Vi håller på att göra en Shirley Temple. Men vi har kallat det för Shirley Clamp. Medan Steffi rötter. För hur länge så att ingen fågel skiter hår. Det är i alla fall. Here they are! I'm the savior! I'm the savior! After dessert. After dessert. Look at them. Ja. Man ser att mjölken har kokat väl. Hallå, den är inte stenhand. Var det inte? Inte helt, men de är kalla nu i alla fall. Ja, det är viktigaste kanske. Vänta, jag måste få upp hallonsodan bara. Jag har fått upp den. Ibland behöver man en riktig kvinna i sitt liv. Yes. Yes. Det är mest talat att det är med en kvinna i alla fall, för det stora problemet här i världen, det är vilka skojskast. Vi sitter här och kör mot Disney och så står hon där. Hon vill inte se ut som en tant. Hon var det inte till förtroppen. Hon kan inte ha sina hokersklackar, för då kommer hon bara ramla och dö. Ja, då kommer jag ramla och dö. Och hon har inte tid med. Nej, inget tid med det. Inget tid med det. Som sagt, det är ett problem när man är med kvinnor. Vad ska man på sig? Jag är fucking off. Har du skit på mitt glas? Ja. Varsågod. Nu ska jag köra sug och svälj. Trevlig yes. Helg. Yes. Okej, okay, här. Det är bra att du spiller ut halva din shot också. Vadå halva? Jag har typ hela kvar. Så skål. När man hoppas på raggkväll, då kör man eltandborsten. Yeah! Yeah. Och sen så har vi Steffi, fucking Juteklevsander. Vad går hon ut i på nyår? Snickers. Vem är som du? Det är det som jag. Ja, fan, det ramlar. Men det här, vi klarar det här. Men du suger i väskan. När man är sugen på ragg. Då har man hela världen i väskan. Man har sminkningsservetter. Man har babyservetter. For the fluffy. So you can be slicked really good. Man har en tandborste och man har nya trubbosår. Jag får inte upp. Hur fan får man upp den då? Fredrik får inte upp den. Jag får alltid upp den till slut. Which I did. Vi ska dita åt. And I know that. Ska vi knäcka den eller? Ja, vi knäcker alltid allt. Fan, jag tappade den nästan i min hals. Oj, det här var faktiskt min armbåge. Fan, det där gett. Alltså jävlar, vilken vidvinkel det är på den här. Ja, men den har en vidvinkel sin forma. Men, gör så här. Ja, då ser man ut som en fisk. Kolla. Hej, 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 hej.
Alla kan se ut som en fisk om de vill. Ska vi gå ut på andra sidan? Ja, men vi kan ju lika gärna göra oss rir. Vad kallt det är. Jag måste ta min jackjävel. Men gör det då, det är ändå röda ljus. Förlås som satan. Men varför är det grönt där men inte här? Jaha, fast bilen har rött. När han hade grönt, eller åkte han mot rött. Okej, nu har vi grönt så nu går vi. Fan, chilla lite. Fan, jag kan inte gå så snabbt i den här grönningen. Det är så jävla tajt. Jag är tajt. Jag med. Jag tittar på det imorgon. Vi kan inte prata norsk. Vi kan väl prata svensken. Vi pratar svensken. För just nu pratar vi bara den norsken. Jag tycker synd om dig som är norsk att du hör oss prata. För det är så här vi inte pratar normalt. Det är så vi tror hur man pratar norsk. Men det är vi kan inte prata norsk egentligen. Vad händer om man går? Nej, inte här. Nej. Låste det? Oh, jag fryser jättemycket om min hand än. Jag fryser gör mycket om handen min. Kedder du? Nej, sidor. Vem är det som förstår att se på mig? Hon var för lite skönna, tar lite för fulla för att komma in. Knappt ens komma in. Vad har du mycket då? Det var några sidor jag bara, nej lite mer så faktiskt, men sånt som händer. Vi kanske missar 12-årsdagen med gott nytt år! Gott nytt år! Ja! Bögtrion är här inne, men Stephanie fick bli min nyårskyss. Ja, tyvärr. Jag fick inte heller min nyårskyss den dagen jag ville, så att... What to do? Det kan inte vara värre. Det kan inte vara värre. Gud, vilken händelserik kväll. Alltså jag både blivit dragad på dörren och så kom fram och bara, du som är så välkommen i din kalufs, vill du berätta lite grann vad du har för hemligheter? Och jag bara, det är inga hemligheter. Vad vill du veta? Han bara, men alltså, vi tror fortfarande ett dragningsförsök. Och någon kom fram till mig och liksom, det var någon då, Elin och Jocke, som första källarfolkets vänners kompis, och bara, hoppas jag får ett nytt knullår. Man bara, vad är ett dragningsförsök? Jag vet inte. Och jag, Fredrik von fucking Stenberg, skulle testa att ragga första gången på krogen. Eller grejen var att det var ju någon jag faktiskt har träffat och haft lite umgänge med innan. Men nej, jag blev ratad. Kom ihåg det. Jag ska aldrig göra första steget igen. Åh gud, alltså jag mår inte dåligt. Alltså jag är superhungrig, men jag mår inte dåligt. Och nu är jag bara så otroligt trött så att... Tack för att ni följde med. Hoppas ni tyckte om videon. Så hörs och syns en annan dag. Pussar och kramar.